Vi vet alla om det. Att företagen måste ställa om. Bidra till den globala omställningen. Vi vet också att vägen dit inte är helt enkel. Och det är där vi kommer in. Greenably matchar företagens hållbarhetsutmaningar med framtidens lösningar. Precis som det finns utmaningar överallt kan lösningar finnas på de mest oväntade ställen. Vi kallar det för teknikscouting. Hjärtat i vår matchmaking är övertygelsen att möjligheter finns inom räckhåll om vi byter perspektiv eller söker på nya sätt. En lyckad matchning är ett bidrag i innovationsutvecklingen och snabbar på omställningen. Det är tillsammans vi kan göra skillnad. Har ditt företag hållbarhetsutmaningar som ni behöver hjälp med? Eller vill du veta mer om aktuella utmaningar? Var med du också och bidra med lösningar till ett mer hållbart samhälle. Läs mer på greenably.se.